Hej allihopa och välkomna till en ny video. Jag vet att den här kom upp före blödningsvideo. Och idag blir det en ny tävling. Ni ska gissa på om jag äter godis före frukosten eller inte. Om ni tror att jag är god, om ni tror att jag redan har ätit frukost eller nu har ätit godis. Kan ni kommentera vad jag gjort först? Jag har tagit godis först. Nu käkar jag äter nu. Så det behöver inte kommentera då. Då kommer det här någon kommentera så här. Såklart är det här första då. För du åt det i videon. Så är det inte. Nej. Nu tyckte jag var bra förklarat. Nu ska jag gissa om jag redan äter frukost. Eller om det här. Eller om jag äter det här före frukosten. Kan ni kommentera om det i en video? Kan ni kommentera i det kommentarer så här. Och den som lyckas gissa rätt. Ska få önska en video. Och den som missar rätt får bestämma vad jag ska göra i en annan video. Challenge, storytime, prat, en video där jag bara sitter och pratar med er, eller en vlogg. Ja, kan fixa det till er. Så gilla, kommentera, prenumerera. Nu kommentera om ni tror att jag är frukost först eller godis först. Det kan ni kommentera om. Då ses vi i nästa video. Hej då, ha det bra, hej då. Så på ringklockan dela. Och allt man kan göra. Sist minsta video. Hej då, ha det bra, hej då.